Hej, välkommen till Super Mario Sunshine. I förmsatt så gick jag in hit i Gelato Beach och hittade 4 shines. Idag så ska vi hitta 4 till och vi ska börja med episode 5. Vad ska det vara? Någon eller ska det vara 2 kanske? I alla fall Pantissimo Sand Sprint. Okej. Trevligt. Det kanske ska vara ill. Att det är ett stort i, eller att det är ett stort i och sen ett litet l. Il Piantissimos Sand. Vad heter det? Sand Sprint. Så var det. Visst, det tar vi. Det löser vi nog. Oh, den här, ja, just det. Skit också. I am Il Piantissimo, and now we shall race to that flag. Okej, det borde väl inte vara så svårt. Kan man väl tycka. Frågan är vad som är bästa vägen dit. It is a race to the finish flag, and only one can triumph. By the way, the current record is 35 seconds. Are you at the ready? Then get set and go. Okej. Den tar vi får jag. Oh, men, dö, hallå, hallå. Han tacklar mig. Okej. Så får man tydligen göra. Nu ska vi se. Hur ska vi komma upp här snabbast? Jag tänker typ här borta. Kanske. Typ wall jumps här. Det kan nog funka bra. Är det här bra strats? Jag vet inte. Hej, jag är här. Eller? Ja, nice. 24 sekunder. Det var ju hyfsat easy ändå, måste jag säga. Där kom han. Segisen. You're pretty good. You have some speed. You have grown ever so slightly in my esteem. Slightly. We will meet again. And goodbye. Okej. Så vi besegrar honom på 23 sekunder och ja, så fick vi en shine här nu. Det är nice. 25 sekunder då, eller 24 eller vad var det? Ja, 21 shinen i alla fall har vi här nu. Trevligt. Det gick ju snabbt. Men yes, vi tar väl 3 till nu då antar jag. Jag vet ju en shine här som inte är så rolig i Gelato Beach. Men den ser man inte fram emot alltså. Det är ju den här melonen. Den har man ju, jag vet inte om jag kör, jo men jag har nog kört den någon gång. Men alltså den är inte rolig. Red coins in the coral reef. Det är nog lite roligare. Däremot vet jag inte vad alla red coins är, men det får vi lösa. Ah, just det, ja. Det är det här, ja. Det finns en sån här hidden book här typ. Alltså en bok som man kan hitta om man typ hackar lite tror jag. Men det kommer jag inte göra nu såklart. Lite svårt. Vad har vi coral reef då? Jag tror det är åt det här hållet. Vi drar väl dit antar jag. Helt så här. Och så glider vi vidare här. Här ser jag det. Okej, vi tar oss dit. Yes. Ska vi se. Jag vet inte, man kanske kan se den här boken även om man inte hackar. Jag vet faktiskt inte. Det är typ, man får vinkla kameran lite på ett speciellt sätt. Kan man dyka? Det kan man. Gött. Trycker på B bara. Okej, man har ju liv här nu under. Den här vill jag ha. Kom igen. Så ja. Okej, nu ska vi se. Så det finns ju lite red coins här. Här har vi en till. Gött. Då tar vi oss upp igen. Nu ska vi se. Vad är alla? Det är en bra fråga. Här ser jag några till. 2 stycken ser jag just nu. Vi går väl och tar dem. Wow, en fisk. Ajajajaj. Den får man nog inte vara på, typ. Nu ska vi se. Den här vill jag gärna ha. Please. Kom igen. Upp här. Så ja. Får vi lite luft här nu. Ja men vi drar dit igen då här borta. Nu ska vi se. Nu är den red. Ja, där är den. Okej. Okay. Vad kan resten vara? För nu har vi ju 4. Så. Upp igen. Så ja. Där ser jag en till. Undrar vad den här boken är. Det kanske inte ens är här förresten. Nej, det är inte här. Det är på ett annat ställe som ser lite... Ja, inte riktigt. Men det är lite liknande. Det är vatten i alla fall liksom. Vi ska se nu. Var... Där ser... Nej, det var en fisk. Okej. Okay. Men alltså, om vi är här nere typ så borde vi kunna se någonting. Om man ju tycker. Där ser jag en. Trevligt. Nu har vi 6 stycken. Här har vi en 7:e. Okej. Okay. Så ja.
Nu är det den här sista då. Det är alltid en sista som man... Ja, där ser den. Okej, det är lugnt. Tänkte säga att det brukar alltid vara den sista man inte hittar. Men nu hittar den, så yeah. Tar vi den. Kom igen. Så jag gött. Ja, men det gick ju ganska smärtfritt. Ja, men det var nice. Inte för svårt. Vi simmar upp till den. Vad är den? Är den där? Där var den, okej. Nu gör vi så här. Tjuff. Och så diver vi in. Hua! Ja, typ. Trevligt. Andra shinen för avsnittet. Trevligt. Tog inte så lång tid. Då har vi mer tid sen för melonen, antar jag. Så vi kan faila lite mer här. Det blir väl kul. Haha. Ja, nu ska vi se. Jag tror faktiskt att det är melonen nu. Det känns som det. För snart måste den komma, liksom. Men ja, det kan vara den sista. Jag vet faktiskt inte. Det är två kvar nu i alla fall. Vilken ska vi ta nu är frågan. Ge mig något bra nu, ge mig något bra. Okej, okay, episode 7. It's Shadow Mario, after him. Wow. Det blir väl den sista då som är melonen. Okej. Okay. Så där är Shadow Mario. Ja, det är väl bara att dra fångan om, antar jag. Skurken. Let's go. Ska vi se. Vi tar oss över hit först. Och så kör vi. Kom hit då, din lilla noob. Tar vi honom. Alltså den här är ganska svår typ. Känns det som. För han har väl, alltså, han kan gå åt många håll liksom. Men vi ska se. Det är stort där liksom. Vi ska se. Nej, det var inget förresten. Dang it, this ain't over. Jo, för jag fick en shine. Wow, måste bara vänta på den i 10 timmar. Yeah, nu snart. Kom hem, så ja. Nice. Ja, men det var ju lätt. Jag brukar ha lite mer problem med den, men det är väl om man typ så här väntar med honom lite mer. Så han får komma upp. För om man kommer upp längre upp där, då blir det jobbigt. Vi fick ju honom innan han gör det, så det var ju gött. Ja, nu finns det ju bara en shine kvar där inne. I Gelato Beach. Så, melonen, here I come, alltså. Here I come. Hur ska vi göra detta, alltså? Ja, jag vet inte, alltså. Vi får se. The Watermelon Festival. Så nu är det ju så att man ska ta en stor melon. Där ser vi shinen. Men man ska ta en stor melon. En sån, ja. Och ta den över till... är det inte... Eller vad... Är det inte typ där borta någonstans? Jo, men det vi ser... Det är nog det huset vi ser där typ. Eller det är ett tak där. Men grejen är att det är inte en av de melonerna som är där borta, tror jag inte, va? Det vore väl för easy. Vi kan väl börja med att ta en sån typ. Vad säger ni här liksom? Typ, hallå? No? Jo? I won't be joining in the contest this year. Nope, sorry. I'm happy just to sit and eat watermelon. Jo, det vore jag också. Det skulle jag också vilja göra faktiskt. The guy next to me forced a coin on me. And then? Well, he made me switch watermelons with him. Yeah. That was so much bigger than his. What a meanie. Okej, okay, men... Ja, just vi... Jaha, okej. Okay. Så det är en tävling alltså. Vi ska se här nu. Surf Cabana. Watermelon Festival starting here. Men är det inte något man måste göra typ först innan man tar melonen hit? Typ snacka med han här borta eller någonting? Jag tror det är så. Vi ska se. I want to take the biggest watermelons and make smoothies. Really good ones. And give them to the shine sprites. In appreciation for all that they do for us, you know? Okej, okay, men hur startar vi skiten då? Eller är det bara att... Ja, man kanske bara ska göra det helt enkelt. Men hur gör man då? Eller man kanske bara tar den hit då? Okej. Okay. Så, de här melonerna är ganska små. Men vi behöver ju en riktigt stor melon för att få shinen. Så är det. Och den... Ja, vad hittar man den kan man ju undra. Längst upp här någonstans ska den finnas... Och den respawnar jag om man skulle fejla. Det är lite problematiskt med de här röda gubbarna. Kan ni förstå kanske. När man ska pusha ner en melon här. Då kan ju de spränga den faktiskt. Vad är det? Jaha, okej. Okay. Det visste jag inte. Oh shit. Tackar. Nu ska vi se. Vad har vi melonen då? Den ska vara typ... Jag tycker att den ska vara här uppe någonstans. Långt upp är det. Vi ska se. Är den inte här uppe nu? Jo, men där är den. Okej. Okay. Då kör vi hårt. Hoppas att det går bra nu. Oj, oj. Nu lät jag den gå. Eller vad är den? Där är den. Oh shit. Tjena. Oj, vi pushar. Snälla, tar den inte.
Snälla, ta den inte. Och den spräcktes. Yeah. Vad roligt. Så här kommer det gå liksom. Det kommer ta en riktigt bra stund, tror jag. Jag tänker vi gör så här. Så. Kan man inte ta sig upp dit på något bättre sätt? Typ så här. Jo. Nu ska vi se, var är vi? Wow, shit. Vänta, nej, nu är jag på fel ställe typ. Åh, men snälla, please. Jag vill bara upp här liksom. Nu ska vi se, här uppe är det. Okej, okay. Alltså jag tänker, vi gör ett försök till. Sen får vi nog köra lite timelapse eller att jag klipper. För det här kommer ta en bra stund, tror jag. Nu ska vi se, vi pushar ner den här nu. Så hoppas vi på det bästa här nu, kom igen. Bra start nu, bra start. Får väl hoppas. Nu ska vi se till att han inte får den, snälla. Nej, han tog den. Han tog den. Mm. Hopp, då kör vi lite timelapse. Det blev lite problem här nu faktiskt. Hur ska man lösa detta här frågan? Går det uppåt ut? Det går, okej, okay, nice. Nu ska vi se här. Hur ska vi ha här? Kom igen. Snälla. Flyg långt. Shit, jag dog. Oh shit, den är där ju. Nice. Jag tappade bort den ett tag, men nu har jag hittat den. Jag har kommit på en strat. Om man dödar dem sådär innan man tar sig hit, så kan de ju inte göra någonting. Så jag menar, det är nog en pro strat faktiskt. Jag hoppar en gång till på den här. Okej, men vi kör väl då. Nu ska vi se. Nu ska vi på här. Hoppas att han inte vaknar nu där. Det vore lite jobbigt. Men grejen, de går inte på melonen. De går ju på mig liksom. Så det är väl bara att akta sig, antar jag. Kommer det någon nu? Hoppas inte det. Nej, det tror jag inte. Okej, okay, alltså det här är nerve-wracking. Det här är riktigt nerve-wracking. Shit. Så, rätta till lite där. Snälla, snälla, snälla. Vi kan hjälpa här med. Det är bra. Det funkar. Så ja. Kör lite till. Det här är typ bättre egentligen. För att ha. Man har lite mer precision egentligen. Nu ska vi se. Nu får vi vrida lite så här. Någonting sånt. Oh shit. Det här är läskigt. Rätta till den lite där. Så ja. Kör lite vatten nu. Okej, det här kan gå faktiskt. Det kan gå. Frågan är vad vi gör nu när vi kommer fram här. Det undrar jag lite. Vi ska se här nu. Lite till. Det här är läskigt. Kom igen. Så ja, gött. Wow, now that's a big old watermelon like I've never seen. I don't even need to get out of the caliper for this one. You win. Nice, då trycker han in den i den där... ska det vara någon sorts smoothie-grej typ? Den tar sönder den i alla fall. Och så får vi en shine. Yeah! Okej, så alltså, jag hade lite fel strat i början på denna. Jag försökte liksom att... Ja, vad ska man säga? Undvika. De här röda... Vad heter de? Ja, de heter någonting. Sandbuds kanske. Men det är ju inte så smart, för jag menar, de kommer jaga mig. Sen kom jag på nu att jag kunde ju spraya dem liksom. Och det funkar ju bra. Så ja, det var inte något svårt egentligen, det var bara att jag tänkte fel. Men nu klarar jag av det i alla fall, så ja, det var väl de chansen för det här avsnittet. Så i nästa avsnitt så får vi väl dra till denna grejen då, antar jag. Vad det nu ska vara för någonting. Tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!